Det är ju så att Micke Persbrandt då, eller Micke som jag kallar honom, är ju väldigt god vän med min och Jakobs PT-tränare Rickard Nordstrand. Så att de ville jättegärna komma och kolla när jag var och körde på Globen nu i helgen. Ja, med Top Gear. Och Micke är ju superbilintresserad och han skulle ta med sig ungar och det skulle även då Rickard göra. Parentes bara. Så att jag sätter mig i taxin på väg upp till Globen då, så där vid, ja, vad var klockan? 2:45 tror jag, så här föreställningen skulle börja 4:00. Så rullar jag fram i taxin med längs med Roslagsgatan och så blir vi stoppade för det är en fet jävla filminspelning som pågår där. Okej. Okay. Mm. Och vakten stannar oss och jag bara poängterar för honom att du kan inte släppa oss för att det är, vi har alltså sjukt bråttom. Jag är lite sen. Han bara, jag är programledare och ska spela in i Globen. Ja, men precis, säger jag. Backa. Ja, men typ lite så. Nej, men jag ska vara med på ett event där uppe. Jag ska snart stå på scenen så det vore bra. Blir vi stannad länge liksom? Han bara, nej, 20 sekunder max. Liksom. Jag bara, ja, men det är ju lugnt. Och sen tittar han in och så bara, nej, men vet du vad, ni kan rulla på lite försiktigt i alla fall då. Så jag, ja, vad bra. Så vi rullar framåt där och så ser jag den karaktäristisk... Du vet vilket ord jag skulle säga, va? Karaktäristiska... ryggtavlan på Micke Persbrandt. Jag bara ser att det är Micke Persbrandt som står där när vi kommer rulla. Han står med ryggen emot mig. Så jag trycker ner fönstret. Och så bara så här, Micke, glöm inte att du ska vara i Globen om en timme. Och han vänder sig om och så tittar han på mig och så bara, smart. Det är det enda han säger, smart. Och då ser jag tre ljudkillar så med sina ljudspön bara hängande över Micke Persbrandts huvud och de är mitt i en jävla tagning. Nej! Du gjorde din ofrivilliga cameo. Det här måste bli best of materialet. Nej, det var så jäkla, du vet när jag insåg och jag träffade han på Globen sen och han bara, alltså allvarligt, det var ju ändå bara en liten filminspelningsdag med Lasse Hallström och du stoppade upp hela filminspelningen. Tack för den. Nej, men vad jobbigt. Men varför... Jag var typ lite rädd, men han bara garvade, han tyckte det var jätteroligt. Ja. Ja. Men alltså, men varför la de den framför äkta trafik? Ja, men det är ju inget konstigt att bilar kan rulla i bakgrund. Det är inte alla som stannar upp och ropar. På en tagning. Sen vet inte jag hur kamerorna var riktade. Kamerorna kan ha varit riktade från vägen. Och då störde ju inte vi om en liten bil bara rullar förbi lite sakta. Men det så, blir men han, Mickis! Jo, men han, vakten där borta, hade ju ingen aning om att Björke skulle dra ner rutan och köra, Micke! Glöm inte Globen! Åh, herregud. Ja, det här var en bra historia. Visst var det en bra historia? Och du måste ju få se om inte du kan få loss materialet. Ja, du tänkte om det finns kvar. Alltså grejen var så här, de bröt inte. Utan Micke själv hade brytit lite senare. Så då finns det ju kvar. Och det hände ju precis nu, så du kan säkert få tag på det. Ja, det vore kul. Det vore jätteroligt att få det i klippet. Efterlysning. Undrar om de kan släppa det. Och de hade gjort så fint. De hade liksom vintermålat hela... Ja, liksom på 100 meter. På 100 meter så hade de liksom gjort om det till vinter. Så helt plötsligt kom vi in i ett så här vinterlandskap. Och jag fattade ju sen efteråt att det var en fet jävla budget. Hej! Här är Vakna med The Voice, live i Kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.